bana som vi har 124 som Färnstad. Anton leder det första åket med maximala 400 000 delar. Det är bra att göra! Röd bana med Anton Färnstad och kopplar till Fiskret. Han har plattat sina 400 000 delar från det första åket. Ja, det gör han. Nummer 124, Anton Färnstad.